Vad som skiljer gäst från andra svampar är att de är encelliga, ofta runda. Och då, de ser likadana ut i mikroskopet, men de har otroligt olika egenskaper. Så gästen finns överallt. Och i och med att de finns där och lever där, så påverkar de också allting i naturen, allt liv. Jag heter Cecilia Geijer och jag jobbar som forskningsledare och lärare och är en sann gästentusiast. Honung är en väldigt ogästvänlig miljö för mikroorganismer. Det är mycket, mycket socker. Det är lågt pH och det finns enzymer som hotar eller kan skada de här mikroorganismerna. Så att de gästerna som överlever i honung har ju speciella egenskaper som gör att de klarar av att stanna där. Bageriesten som vi använder för att baka bröd hittar vi inte en enda cell av i honungen. De torkar ut och dör, medan andra arter då är fixar att leva i honungen eller överleva i honungen. Så grundidén från början, vi är intresserade av att hitta massor av olika typer av gästarter och många av dem kan vara intressanta av olika anledningar, att förstå diversiteten i naturen och så vidare, men också att förstå vad man kan applicera för typer av gäster industriellt. Cecilia ansökte om pengar till att få honung från 50 biodlare eller vad det var för någonting, och det var liksom en drömsiffra. Och sen så postade vi det här på Facebook och LinkedIn, och sen så efter 2 dagar var det 120 personer som hört av sig. Så att, sen fick vi då alla proverna via posten då av de här biodlarna. Vi har prover från både södra och norra och mellersta Sverige. Så där kan vi få veta lite mer och även kanske hur det påverkar miljön runt omkring. Om det är bara att de har en liksom ren åker runt omkring biodlingen eller om det har mer skogsmiljö, så kanske vi kan se spridningen, hur gästdiversiteten skiljer sig åt mellan honungsproverna. Jag håller på med ölbryggning som en hobby, och man kan ju göra mjöd från honung. Och det är för att det finns gäst naturligt i honungen. Och där var väl någonstans där som mitt intresse väcktes. Det är ju otroligt gott med honung, och det finns ju mycket sanning eller osanning om att honung har hälsobringande egenskaper. Och vi tror ju att gästen där kan ha vara en komponent i det här hälsobringande. Vi förväntade oss inte kanske att det skulle vara så stor spridning av gäst vi skulle hitta i. Vi har ju hittat över 70 olika arter hittills, och vi har inte ens hunnit analysera alla proverna än. Det är viktigt, flera aspekter. Det är viktigt för att veta vad det finns för gäst i honungen, för att det påverkar ju också binas hälsa och beteende. Så att för biodlarnas skull så är det ju väldigt intressant att veta vad de kanske har för typ av gäst i honungen. Jag heter Janne Pettersson och jag har varit biodlare nu i 50 år snart. Jag har jobbat på bygge innan jag blev pensionär. Nu är det bara bi som gäller nästan. Så att Janna är en av våra första biodlare som vi var i kontakt med. Så honom har vi fått både honungskakor och ren honungsprover från då. Kan jag bidra med något, så tycker jag kan göra det. Det är ju roligt alltså. Man kommer ju nära naturen med bina, va. Helst då man har ett samhälle som är snällt, så man kan gå och sätta sig och titta i kuppan. Det är roligt allting. Om man har köpt en drottning och så ska sätta till henne, va, till ett samhälle, och då ska man ju ta bort den gamla, va. Och det är inte så jävla lätt att hitta henne alltid. 4 timmar har jag suttit och letat i en kuppa en gång efter en drottning. Och så tänkte jag att det här går ju fan inte. Ja, jag ska titta en gång till. Och då satt hon på den första ramen jag tog upp. Som vanlig svensson, om man säger så, så ska du köpa svensk honung. Och då ska du veta att den är svensk, helst från att det står ett svenskt namn på den och att den kommer från Sverige. Jag äter i alla jävla former som finns. Helst när nyslungade kommer, då kan jag äta direkt med sked rätt i mun. När jag får nyslungad honung så köper jag Skogaholms limpa. Och så smör. Och så honung på den. Och kanske en ostskiva på den. Det är skitgott. Det stora arbetet kommer ju efter nu, när vi ska försöka förstå hur vi förstår gästen, men också hur vi kan använda gästen. Vissa gästarter kan hämma tillväxt av mögelsvampar till exempel. Vi har ett nytt projekt där vi ska använda honungsgästen för att se om de kommer i kontakt med mögelsvampar, så kan de hämma eller göra så att mögelsvampen inte växer till. Så det skulle man kunna använda för att skydda grönsaker och frukter som lätt möglar eller som lätt får mögel på växt och sen behöver slängas. Så ett sätt att minska matsvinnet till exempel.